Idag ska vi testskjuta lite skott och prova hur kulorna ser ut efter att de har träffat ett djur och försöka illustrera det. Det är alltid intressant att se hur en kula beter sig. Splitter, lite restvikt och ja, allmänt hur de ser ut efter ett slaget djur. För att illustrera det så har jag satt en skiva, träskiva främst, som ska illustrera ett ben. Och efter det har jag en bunte med blöta tidningar. Och bakom det så har jag flaskor med vatten. Tidningarna ska illustrera själva musklerna och resten i kroppen på ett djur. Flaskorna är mer för att ta upp själva kulan. Vi ska prova två kulor idag. Den ena, Saco Hammerhead, 11,7 grams. Ser ut så här. Och en hornad i rundnos. Vi jämför dem lite grann och se lite hur det artar sig. Jag skjuter själv med rundnosen, hornadis. Och Peter och Björn kör Saco Hammerheaden. Björn har den i precis denna 11,7 grams i 308. Jag skjuter också med 308. Och Peter har 30,06 och kör deras tyngsta. Jag har inte riktigt koll på hur tung den är, men det är deras tyngsta 30,06 i alla fall. Så det kan vara lite intressant att se hur den beter sig. Jag vet att hornadis är ganska mjuk, så den kommer bli rätt så, förhoppningsvis så svampar den upp rätt så ordentligt. Jag får mig att hammerhead ska också vara rätt så mjuk, men vi får se hur det blir. Så och avståndet till tidningarna här ligger på runt 20-30 meter. Det blåser rätt så ordentligt så. Men 20-30 meter, det är ungefär vad ett drevskott innebär. Så förhoppningsvis så kan vi få fram något kul. Så nu får vi skjuta lite. Jaha, nu har vi kommit in igen efter provskjutningen och plockat fram lite restvikter på dem. Hornadis är från början 11,7 grams och ligger på 3,5 och 4,7. Rätt så lågt, men jag vet sedan innan att det är en väldigt mjuk kula som gör mycket splitter. Eller hyfsat mycket splitter kan man säga. Men den vinklar inte djuret och det är bra död i den. Så rent jaktligt så tycker jag är väldigt nöjd med den. Sen har vi hammerheden. Den har restvikt på 5,4 och 9,3. Och det får man väl säga är hyfsat bra. Det är ju mer kula det också. Lite högre restvikt än hornadis. Så, men den har vi ju, den är ganska ny inför denna säsongen. Den är inte provad på vildsvin mer ett par gånger. Men den verkar också, där är ju mer restvikt, så det är ju en lite, ja. Den är inte så mjuk, så det är inte lika mycket splitter. Så, men det är roligt att se hur de beter sig. Och ja, jag hoppas ni fick ut något av detta. Jag är inte jättevass på det här med ballistik och kulor, men jag tycker det är roligt att se hur de beter sig, hur de ser ut efter ett skott. Så nu är det snart oktober, så då ska vi skjuta, pange. Så förhoppningsvis blir det en bra säsong under höst detta.
Men så. Tack för mig.